på grund av att jag tror att den kommer vara så bra kan man lägga energi på många andra saker som har med skötsel att göra. Som vi ligger efter med idag, som jag märker på i alla fall på lägre nivå av planer som man kan sköta bättre. Den här klipper hela tiden. Jämförs med en traditionell klippare är det ju en gång i veckan cirka, eller två eller tre, det spelar ingen roll, utan den här klipper ju dygnet runt mer eller mindre. Vilket gör det att desto mer du klipper, desto högre kvalitet för gräsmattan. Får du hög kvalitet på gräsmattan så blir det lättare att sköta. Man behöver inte vattna lika mycket, man behöver inte gödsla lika mycket. Det finns många, många fördelar. Jag ser inte det här som bara som en gräsklippare, jag ser det som mycket, mycket, mycket mer. Alla de grejerna man kan koppla på, till exempel man kan koppla på något som samlar information om kvaliteten på gräsmattan, som hur fuktig den är eller hur tät den är till exempel. Det gör ju att jag får mer information och att den informationen kan jag använda till att göra ännu bättre eller ännu mindre av någonting, som i sin tur också sparar tid och pengar. Alla vet ju om vad de här robotgräsklipparna gör i trädgårdarna. Detta är ett steg längre och inte så litet heller. Utan detta är inte bara en klippa utan det är något mycket, mycket mer.